Ja, hot och våld i butiker i samband med snatterier och stölder ökar. Det menar Svensk Handel som vill se skärpta straff och möjlighet att porta dem som systematiskt stjäl. Här ser vi hur två anställda på ICA i Märsta norr om Stockholm försöker stoppa ett gäng som stulit i butiken. Men istället för att lämna tillbaka varorna så slits en av de anställda ner på golvet och fick föras till sjukhus. Vi har stora problem med snatterier dagligdags i stort sett. Vi också upplever vissa dagar med ganska så grovt hot. Vi har varit med om mordhot flertalet gånger. Vi har varit med om slagsmål i butiken när vi försöker gripa snattare. Och vi behöver hjälp från samhället helt enkelt. Vi kommer inte klara av det här själva inom handeln. Enligt en undersökning som Svensk Handel har gjort med drygt 2000 butiker så framkommer det att hot, våld och stöld blivit vardag för handlarna. Var tredje butik har den senaste veckan drabbats av stöld eller snatteri. Och i närmare var tredje butik har personalen utsatts för hot eller våld under den senaste månaden. Det är ju tyvärr våran vardag som vi får hantera. Det är ju jobbigt när man är inne i det. Det är det. Och tryggheten försämras ju definitivt också för våra medarbetare och personalen. Men visst finns det oro när det här händer kväll efter kväll efter kväll. Regeringen har tagit fram ett lagförslag för att kunna porta notoriska snattare. Men det kommer inte att kunna införas förrän om 2 år, vilken handeln menar är alldeles för lång tid. Nu finns det ett lagförslag på bordet, återigen kan man väl säga. Och vi hoppas naturligtvis att det blir verkstad av det här förslaget den här gången. Och att alla de politiska partier som har sagt sig vara för det här också går till handling. Ja, vi behöver ha det igår. Så att jag hoppas att politikerna kan verkligen trycka på bollen här och göra det väldigt, väldigt snabbt. Kristdemokraterna föreslår nu att personer som begår stölder och snatterier och inte betalar sina böter ska kunna få fängelsestraff. Det är ganska mycket av det här som idag ska leda till böter och där är vi beredda att skärpa de straffen ytterligare där fler typer av brott inte bara leder till en böteslapp och någonting som inte leder vidare utan att det faktiskt kan leda till hårdare straff. Ett fängelsestraff? Ja, i förlängningen kan det innebära det, ja.